Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en ny video på min kanal igen. I den här videon blir det en Halloween-video del 25. Och jag ska berätta om min läskigaste Halloween-upplevelse. Men först, det här är en ny mask idag. För att liksom, ja, jag har inte tid och liksom, har varit ute och tittat på, eller ja, tittat på hockey. Så jag är inte hemma hos mig igen. Men ja, det blir en ny mask i alla fall. Det är en, ja, ni vet, vampyrmask istället för den vanliga masken. Men så är det. Men nu ska jag berätta om min läskigaste Halloween-upplevelse. Det var när jag var ute på natten. Jag var till kyrkogården. Mitt i natten klockan 12 till 1. Och så liksom såg jag någonting komma, alltså flyga efter mig, liksom något slags svävande sak. Om det var ett spöke eller något vet jag inte, men det var det läskigaste jag varit med om. Alltså det, ja, men så är det. Jag har inte varit med om något läskigare än det. Det är otroligt, faktiskt. Det var liksom ett vitt fenomen som liksom flög efter mig. Det liksom var någonting. Ja, det var riktigt läskigt alltså. Jag blev riktigt rädd alltså. Ja. Det var bara. Det var en riktig Halloween-upplevelse alltså. Ja, det var riktigt läskigt alltså. Faktiskt. Ja. Men ja, vad ska man säga det alltså. Ja, vad tycker ni om den här masken? Funkar väl? Jag brukar inte ha den här masken, men jag var tvungen att ha den här masken. För jag har ingen annan mask just nu. Så att ja. Den här är lika varm som den jag har hemma. Så att det är lugnt. Japp. Ska vi se någon mer Halloween-upplevelse? Det var liksom när jag skulle dela ut godis så såg jag några som hade klätt ut sig. Det var riktigt läskigt alltså. Det var liksom de var riktigt läskiga spöken och ja, det där blev jag. Alltså när folk klär ut sig och så, liksom, det är bra, men de här klädde ut sig lite väl mycket tycker jag, blev lite väl läskigt tycker jag. Det var liksom, de hade läskiga maskar på sig och liksom, ja, sånt där, ni vet. Ja, jep. Ja, och idag är det, alltså, ja, så är det. Nu har vi, snart är det slut, bara några få videor kvar innan min Halloween-månad är slut. För den här gången kommer tillbaka sen nästa år, 2025. Yes. Ja, så är det. Japp. Så ser jag. Och i nästa video så, ja, får vi se vad som händer då. Men då blir det, ja, så är det. Och så börjar vi närma oss vintern också och allting det där. Ja, och julvideos och så som kommer senare. Så är det ju såklart. Japp. Ja. Men då får jag tacka för att ni har kollat på den här videon. Glöm inte att prenumerera, kommentera, ge mig tumme upp som missar nästa video. Ha det bäst. Hej då. Happy Halloween på er. Hej då.